Hej, jag heter Caroline. Jag har gjort den här filmen tillsammans med Statens medieråd. Den är helt och hållet fejk. Tvättbjörnen håller inte på att ta död på oss alla med rabies. Faktum är att den inte håller på att etablera sig här överhuvudtaget. Man har sett till ett par stycken, men även om den skulle komma hit skulle den förmodligen inte ställa till så mycket besvär som vi har fått oss ut. Men vi ville få er att tro på det här. Eller i alla fall få er att tvivla lite på om tvättbjörnen kan vara ett hot mot er. Och det ville vi göra för att visa hur lätt man kan övertyga någon om nästan vad som helst bara genom att använda lite enkla knep. Vi har fått det här att se ut som ett journalistiskt inslag, men vi håller oss inte till de etiska regler som en journalist ska göra när de jobbar. Att vinkla är egentligen ingenting konstigt när man berättar en historia. Det betyder att man fokuserar på en del och inte berättar om allt i hela världen. Men vad vi har gjort här är att vi har hårdvinklat. Vi ljuger väldigt sällan, men vi överdriver vissa saker. Vi lämnar ute viktig fakta och vi fokuserar på detaljer som gör att helheten inte blir verklig. Vi har målat ut tvättbjörnen som en syndabock och gjort en propagandafilm mot den utan att berätta av vem filmen är gjord och varför. Men jag tänker att vi kan gå igenom filmen lite här nu för att se hur vi har gjort. Häng med! Här nere har vi alltså byggt den här filmen. En stor grej som vi använder oss av det är just att spela på känslor. Att bygga upp känslor genom musik, genom klippen. Vi använder mörka och suddiga bilder. Bara för att visa er lite hur mycket det kan spela roll vilken musik man använder, så kolla på det här klippet. Tvättbjörnen skadar natur, djur. Här använder vi läskig musik. Skulle vi istället byta ut det mot en helt annan typ av musik, då ger ju det en helt annan typ av känsla. Vi använder oss också väldigt mycket av vanliga människor i den här filmen, och det gör vi för att spela på något grupptryck. Om du ser att det är väldigt många som tycker illa om att tvättbjörnen etablerar sig här, ja, då är det större chans att du också kommer tycka det. Men vad vi inte berättar här, det är att de svarar på väldigt ledande frågor. Jag brukar till exempel säga så här: tjena, tvättbjörnen sprider rabies och kan döda och attackera sovande barn. Vad tycker du om det? Det känns väldigt läskigt. Ja, självklart får man då svaret, ja, det är jätteläskigt. Men vi använder också fel svar många gånger, som till exempel här. Jag tycker det verkar jätteläskigt. Jag menar, det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. Här får vi det att se ut som att hon tycker så här om att tvättbjörnen kommer till Sverige. Men i själva verket så svarar hon på en annan fråga. När det gäller epidemier och sjukdomar, så här, hur tänker du kring det generellt? Nej, men jag bara jämför med saker man har sett på film och sådär. Alltså det... Jag tycker det verkar jätteläskigt. Jag menar, det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. En annan vanlig metod att använda när man vill skapa trovärdighet är att använda sig av experter. Ofta används till exempel forskare, fast de kanske inte är forskare inom just det här ämnet. Vi använder oss av en läkare som expert. Men är han verkligen expert på rabies? Nej, han är faktiskt bara en vanlig allmänläkare. För att du kommer få väldigt många dödsfall av det. Det är inte många som överlever en rabiesinfektion. Det han säger om rabies, det är helt sant. Men vi får det se ut som att han oroar sig för att rabies ska spridas här. Och han säger faktiskt ingenting om det. Och när vi frågade honom det rakt ut, då sa han nej. När läkaren berättar om vaccinet som inte riktigt finns och inte kommer räcka till alla, då spelar vi också på era känslor. Det finns ett vaccin, men om det räcker till alla i Sverige, det har jag väldigt svårt att tänka mig. Det räcker inte till alla i Sverige. Vi får det se ut som att myndigheterna döljer något, som att det finns något mer där som inte vi riktigt vet om. Det här är också vanligt i konspirationsteorier. Den andra experten som vi använt oss av, det är Skansen Jonas, en kändis som verkar trovärdig när han pratar om djur. Och det han säger om tvättbjörnen, det är också helt sant. Men vi lämnar ute med frit en hel del av det han också säger. Så att jag tror inte att de kommer etablera sig i Sverige, det kanske dyker upp någon enstaka någon gång. I filmen använder vi oss av flera artiklar, rubriker och tv-klipp. Och de är helt verkliga. Det kan göra filmen lite trovärdig. Om ni skulle till exempel gå och googla efter den här för att se att aha, stämmer det här med tvättbjörnen? Ja, då skulle ni hitta de här artiklarna. Men problemet är att vi lägger ihop dem för att få det att se ut som att det är en stor invasion av tvättbjörnen just nu. Och det stämmer inte. De här artiklarna är skrivna under loppet av väldigt lång tid och från olika delar av världen. Och vet man det, då framstår det inte längre särskilt trovärdigt med den här tvättbjörnsinvasionen. En annan metod är överföring som vi använder. Vi visar bilder på äckliga sår, på inälvor och på rabieshundar. Och så klipper vi det med bilder på tvättbjörnar. Helt enkelt för att föra över de känslorna för äckliga bilderna till känslorna för tvättbjörnen. En bild som återkommer är när en person attackeras på gatan. Det är till exempel en hund. Det har ingenting att göra med en tvättbjörn, men vi får det att se ut så. Vi säger också att 70 000 personer varje år dör av rabies, och det är sant. Men vi ger ju skulden till tvättbjörnen, och det är inte riktigt sant, för hundar och fladdermöss är också spridare av rabies. Syftet med den här filmen var så att visa er hur lätt man kan övertyga någon om något genom att spela på känslor. Det kallas propaganda. Det betyder att man snarare vill övertyga någon om ett budskap än att informera.
Och det kan användas i andra sammanhang, inte bara när det gäller stora invasioner utan även till exempel vid reklam. Om någon vill sälja ett par skor eller en ny bantningsmetod till er. Även om man vill få folk att skänka pengar till välgörenhet så används propaganda med musik och spela på känslor. Det är rätt så lätt att bli lurad av sånt här när man matas med budskap hela tiden, inte minst på nätet. Men det är rätt så lätt att genomskåda också, och det är ganska roligt. Ni vet ju hur man gör nu. Det gäller bara att alltid ha koll på vem är det som vill säga det här till mig och varför vill den här personen säga det till mig. Så har man koll. Ha det bra, hej då!